Nu blir det Pytt Bellman. Pytt Bellman är ju en pyttipanna som man gräddstuvar och äter med äggula, rödbetor och lite nyklippt persilja på. Och här är fast potatis, 800 gram, 2 gul lök, lite blandat med kött. Det är både oxbringa, korv, fläsklägg. Man tar det man har, rester. Och sen rödbetor, ägg. Så att det är bara att börja med potatis. Och då gör jag så här att jag lägger upp dem. Så att de rinner av. Och potatis tärnar jag ner i ganska små tärningar och lägger i vatten. Och det är för att jag vill få bort stärkelse från potatisen. Och då blir den lite krispigare när man steker den. Jag skär potatisen i ganska små bitar också. Dels så går det lite fortare att steka, men det blir också en väldigt lyxig känsla när man äter den, att det är finskuret. Potatis klar och ni ser ju i vattnet här att det blir grumligt, att stärkelsen släpper. Så det man kan göra är att bara skölja den här lite grann och sen torka och sen ska vi börja steka. Man kan ju tänka på att man tar en stor bunke eller skål och sköljer potatisen i, därför att då går det lite fortare. Ta en kökshandduk. Så lägger jag ut potatisen så man kan torka av den. Det är ju viktigt att potatisen är torr innan man börjar steka den, för annars så kommer det ju vatten i stekpannan och då börjar det koka istället för att stekas. Och det är bra att sprida ut den så här, för då går det väldigt snabbt också att torka den. Och jag har 2 stekpannor på här. Så jag kommer börja med att steka potatisen i 2 pannor för att det ska gå fortare. Och sen lägger jag över allt igen och då kan jag börja steka lök och kött i den andra. Då gör jag så här. Då har jag torr pyttipanna potatis. Börjar jag med lite rapsolja. Så får man fördela potatisen i båda pannorna. Och det här kommer ju ta 10 minuter, en kvart att steka den här. Och jag kommer steka den bara i olja nu tills den får lite fin färg. Sen kommer jag i smör, salt, peppar innan jag lägger ihop de här då. Och under tiden så kan jag passa på då att tärna lök och korv, oxbringa och fläsklägg. Och då är ju meningen att det ska vara ungefär samma storlek på allting som ska i pyttipannan. Lägger jag tillbaks löken här. Nu bara skära ner korv. Det enda som är viktigt tycker jag med en pyttipanna eller en Pytt Bellman, det är väl att det är lite olika sorters korv och kött i, så att det inte bara är falukorv till exempel. För det gör att när man äter den här så får man lite olika smaker och textur i munnen och det blir mycket, mycket godare. Och jag brukar göra så att om jag får 2 falukorvsskivor över en halv fläskkotlett så tärnar jag upp det och lägger det i frysen tills jag då ska steka pyttipanna. Eller Pytt Bellman som i det här fallet.
lägga allting här. Här har jag ju rödbetor. De här har jag köpt färdiga. Vill ni ha tips på och se hur jag gör mina egna inlagda rödbetor så finns det ju en länk i klippet ovan. Där jag lagar en vanlig pyttipanna med egen inlagda rödbetor. Men nu valde jag den snabba vägen. För fokus är ju på att få till den här pyttbellman då som är gräddstuvad. Och det finns ju olika sätt att göra det på. Vissa kokar ju en gräddsås. Det vill säga att man då fräser lite lök och så när man är i kallfond kokar upp med grädde, silar av och så vidare. Jag kommer tillsätta rå grädde rakt ner i pannan när pyttipannan är färdig. Och låta den koka upp snabbt därför att då får man ju också en fond av allt kött och lök och potatis som är i pyttipannan. Så jag tycker inte man behöver koka en gräddsås till. Ni gör som ni vill. Det här är mitt sätt. Nu börjar det bli fin färg på potatis. Och då kryddar jag med salt. Peppar. Och sen ska jag ha i lite smör. Och säga att jag känner mig lite glad när jag står och steker potatisen här och vet såklart hur slutresultatet kommer bli. Men jag tycker det känns lyxigt också när man gör en egen pyttipanna. Man tar sig tiden att tärna potatis, tärnar upp kött och lök. Och det man också kan göra om man vill, det är faktiskt att tärna potatisen dagen innan eller på morgonen och låta den ligga i kallvatten för att sen hälla av och steka innan man ska äta. För det är ju otroligt gott när den är nystekt pyttipannan. Nu gör jag som så här, att jag lägger över den här potatisen här i. Så kan jag steka lök och kött i den här pannan då. Och då sänker jag värmen på den här så att den bara håller sig varm och fortsätter stekas. Men inte får någon mer färg. Löken går i. Nu tar jag lite mer olja. Så låter jag löken steka ett par minuter innan jag är i köttet. Tjuvsmaka. Och det man kan tänka på är att man inte saltar för mycket då på potatisen eftersom köttet innehåller mycket salt. Jag ska även smaksätta den här med worcestersås som har sälta i sig. Och jag kommer också ha i lite HP-sås. Här får man ju välja om man vill ha mycket stekyta på löken. Eller om man vill ha den lite ljusare. Jag personligen tycker att det är gott att den är lite ljusare. Eftersom det finns mycket stekyta här. Då blir det en balans när man äter allting. För det är mycket stekyta på allt. Då blir det väldigt lika smak på allting också. Men det väljer ni själva. Lägga i korv och kött här. Man tycker när man står och skär allting att det här var inte så många potatisar, det var inte så mycket kött eller bara 2 små gula lökar. Men när allting ligger i pannorna här och man ska blanda ihop det så är det ju ganska mycket pyttipanna. Lagom för oss i teamet, vi är 4 personer idag. Så att det är ju också så receptet är skrivet för 4 personer. Lite smör i. Och peppar. Nu kan man ju höra också på ljudet av stekningen att det börjar knastra lite grann. Och det är perfekt för då vet jag att det är lagom med stekyta och värme i pannan.
Nu kommer jag slå ihop det här då. Så i med potatis. Så får man ju blanda runt det här. Det ser ju gott ut, tycker jag i alla fall. Och nu är det dags att smaka upp den här då. Här har jag worcestersås. Och sen kommer jag även ha lite grann av den här, HP-sås. Houses of Parliament-sås. Väldigt gott i pyttipanna. Två matskedar. Och den här är så otroligt mustig och fyllig. Och det är bland annat tamarind i som också gör att den blir lite söt. Och det gör ju också att det sätter smak på grädden som nu ska i. Och det här är ju 2,5 deciliter. Då häller man bara på den så här. Och sen låter man det här koka i ett par minuter. Det är en väldigt mustig, krämig bit. Nu stänger jag av plattan. Och nu är det viktigt att man serverar den här på en gång då. För annars så kommer ju potatisen att suga åt sig grädden. Och då blir den för tjock och stabbig. Ska ha lite mer salt. Men man känner verkligen smaken av Worcester och HP-såsen. Väldigt gott. Och sen så tar man pytten. Jag har lite plats i mitten här. Där ska det ligga en äggula. Persilja på så här. Gott med stora bitar persilja också. Så man verkligen får smaken när man äter det här. För det bryter av också fettman. Lite extra peppar på. Och så givetvis några rödbetor till det här. Kan man ju sprida ut lite så här som man vill. Där har vi den. Pytt Bellman med äggula, rödbetor, persilja. Doftar så gott. Det är ju så gott också när man då har sönder äggulan och så försiktigt då blandar med det andra. Då blir det extra krämigt och gott. Mm. Mm. Krämigheten. Så gott. Skulle det bli att pyttipannan får stå lite för länge så att den blir lite stabbig. Spä med lite mjölk då så att man lättar upp den. Inte mer grädde för då blir den alldeles för fet. Och ingredienserna det får ni som alltid. Texten nedanför klippet. Laga Pytt Bellman. Ses om en vecka. Mm. Här kommer jag gilla Karl. Varsågod. Gott. Väldigt bra, väldigt bra. Tack. Tackar. Godkänd.